Jaha, i det här avsnittet så ska jag gå igenom primitiva funktioner, vad det är för något. Och innan har vi ju jobbat med derivata och nu tittar vi på det omvända. Alltså om du får en derivering så ska du hitta funktionen. Och det är det som är den primitiva funktionen. Och då finns det en sats för primitiv funktion. Då, den här lyder så här. En funktion f kallas en primitiv funktion till f, det är alltså funktionen, om f prim x är lika med fx. Det var det jag menar, alltså att vi går tvärtom. Om du deriverar den här primitiva funktionen så får du funktionen från början. Det är det jag menade. Och då så tänkte jag bara ta de första enkla funktionerna och vad den primitiva funktionen blir då. Om vi har fx där. Och sen så om man ska göra den primitiva funktionen då skriver man ett stort f. Det betyder att det är den primitiva funktionen. Och då har vi, om vi har x uppe till n till exempel där. N får ju inte vara minus 1. Det får inte vara negativt där uppe nu. Utan vi har den som ser den ut så. Och när vi deriverar en sån, kommer du ihåg, då tog vi minus 1 uppe i exponenten. Men när man gör en primitiv funktion, då tar vi plus 1 där uppe. Och sen så måste vi också dela detta med n plus 1. Jag kan göra ett exempel. Vi har x uppe till 3, det är vår funktion. F av x skulle jag skrivit där, är lika med x uppe till 3. Då blir f, den primitiva funktionen blir ju då, ska vi se, n är ju 3 här. Om vi gör en primitiv funktion då blir det ju 3 plus 1. X uppe till 3 plus 1 delat med 3 plus 1 som är 4. Så den primitiva funktionen är alltså x uppe till 4 delat på 4. Om vi har funktion x uppe till 3. Och det kan du alltid kontrollera genom att deriverar du detta, då ska du få tillbaka det som du hade i funktionen. Så gör man. Och vi kan ta också e upphöjt till kx. Och k är då får inte vara 0. Och vad blir det då? Jo, då blir det e upphöjt till kx delat på k. Plus c. Plus c skriver jag när man ska ha samtliga primitiva funktioner. Då ska vi se. Då gör vi ett exempel här också. Då har vi funktionen som är e upphöjt till 3x till exempel. Den primitiva funktionen till denna är då. Ska vi titta här. K har vi där. Då ska vi, för att hitta primitiva funktionen ska vi egentligen bara dela på det konstanten som vi har där. E uppe till 3x delat på 3. Deriverar du den så ska du få det du har här. Så man kan alltid kontrollera om man har gjort rätt. Och om vi till exempel har, jag gör något exempel också här. För det här är bara att träna och träna för att hitta de primitiva funktionen. 6x plus 5. Och vi ska hitta primitiva funktionen till den. Och då sa jag, ja, x upphöjt till 1 står det egentligen här. Tänk dig att det du ska få här, när jag deriverar det, så ska jag få denna som jag har här. Så primitiva funktionen 6 upphöjt till x upphöjt till 2. Så måste vi dela på 2. Det är ju precis samma sak, det gick jag igenom här. Plus
5x. Alla konstanter, när du gör en primitiv funktion på en konstant så blir det x. Det gör om du skulle derivera den här. Då har vi här en funktion f kallas en primitiv funktion till f om f prim x är lika med f. Då kan vi derivera denna så ska vi få tillbaks det som vi hade här. Här kan vi förkorta också lite. 6 delat på 2, det är ju 3x upphöjt till 2 plus 5x. Ja, jag hoppas att starten är okej i alla fall. Och så kommer vi in på integraler så småningom här. Bra.